Då är vi framme vid Hermit Age Cave, jag tror man uttalar det så. Helt otroligt att stå här ändå med det här byggnadsverket, om man får kalla det för det. Alltså det är ju helt galet, tänk att han har huggt ut det här ur det här klippan här. Det här är helt galet. Han får till sig det här i en dröm. Varav Jungfru Marias. Yes. Alltså det här är helt galet. Går hit, bor här, är det 20 år? Jag tror det är 20 år han bor här. Och sen blir han präst efter det. Ja. Tänk nu, jag tänkte på när vi kommer hit. Vi kanske står i det han har lagt ut här. Tänk om det är den här högen han har plockat härifrån. Alltså det är helt sjukt här. Och som ni hör och ser, det är ju dagtid. Vi ska testa någonting helt nytt nu. Annars brukar vi alltid köra på kvällen när det är så här, släckt, inga ljud. Nu är det fågelkvitter, ni hör säkert flygplanen som åker över här. Blir lite annorlunda, men vi ska faktiskt testa och se. Kan det vara mer aktivitet på dagtid? Ja, vi får se. Det som är så roligt också här, vi är ändå 4 stycken. Vi har Johan bakom kameran, vi har Lenny som står här bredvid också. Så vi kommer testa lite olika saker. Men vi ska fokusera på några av de här hotspotsen som folk har berättat till oss. De har provat SLS-kameran här inne. Då har det dykt upp något som kryper efter väggen. Och sen faller de ner. De har sett skuggfigurer här. De har också fått igenom EVP:n. Vi kommer testa Spiritbox, Ghostbox, allting här under dagtid för att se vad kan hända. När vi börjar med ett EMFC på att se om vi får några utslag överhuvudtaget i den här grottan. Vi kör. Då går vi in här i den här lilla grottan och den är inte stor, men det ska bli intressant att se om vi får några utslag på trifield-mätarna. Grottan också, den är uppdelad i 2 delar, säger man ju. Att den högra sidan av mig här nu, det är själva kapellet. Och till vänster, det var där han hade sitt, när han bodde helt enkelt. Och vad kan det vara den här? 5 gånger 2,5 meter. Så vi går mot det här första. När man kommer in här så är det direkt en sån här yrselkänsla. Det är ungefär, jag får lite vibbar när man är ibland på det hemsökta museet i Borås där så vi har då att det snurrar till i vissa rum. Och det kände vi även när vi var på museet i Nottingham. Ingenting på mätaren just nu. Är det 0 nu? Är det 0 nu? Är det 0? Vi kör igenom det här snabbt och sen efter det ska jag bara ställa någon fråga så om någonting finns här. Hur tycker du vi ska göra det? Ska vi ta det på svenska eller ska vi ta det på engelska? Vi kan testa både och. Ja. Vi provar det. Jag börjar på svenska. Ska vi ställa oss mitt i rummet här? Eller ska jag ställa mig vid kapellet? Vad tycker du? Jag tycker det måste vara där han var mest. Ja. Och jag har i korset där. Och jag har i korset där. Och jag har i korset där. Nikolaus, är du här? Nikolaus, are you here? Och Nikolaus, det var alltså så han hette. Han var gammal, alltså en bagare verkar det som. Enligt historieböckerna där. Är det någon som är här med oss? Is someone here with us? Is there any spirits here? Fick du besked från Jungfru Maria att bygga den här grottan? Did you get a message from the Jesus Mother Maria to build this cave? Nu går vi till andra sidan och se. Ja. Har vi någon med oss här inne i den här grottan just nu? Is someone with us here? Some spirits? Did someone die in this cave? Den skuggfiguren som man har sett här inne, kan du komma hit och ställa dig framför mig? The shadow figure that many have seen, can you come in front of me?
Vi går över hit till hans bostadsdelar, vad man kallar det. Are there any spirits here? Har den här grottan någonting med Jesus, Gud, att göra? Är det något ondskefullt som finns i den här grottan? Are there any evil presence in this cave? Noll. Jag har ingenting på MF överhuvudtaget just nu. Men det är intressant då. Vi kanske ska lämna trackermätaren här inne. På något ställe. Vi kanske ska sätta den på den här hyllan här. Om det går. Så får den vara det. Så får vi se när vi börjar köra lite mer kommunikation. Vi kör Spiritbox. Och jag tänker att vi går in här en och en och testar. Ja. Och utgångarna. Det finns ju 3 stycken. Kan vi sätta antingen en rörelsedäckare eller PMB. Eller någonting annat som markerar ifall någonting kommer in eller går ut från grottan. Vi testar. Nu är vi här. Vi är precis vid den här ingången till den här grottan. Det jag ska göra, jag ska sätta ut lite instrument också. Och de här instrumenten, vi har ju PRP:n. När du drar ut antennen, någonting kommer nära, så kanske den här aktiveras när jag är här inne. PMB stoppar också som rörelsekännare, plus den här rörelsedetektorn också här inne någonstans. Det är inte en stor yta, men jag ska försöka skärma av det så jag kan vara där inne. Som sagt, vi måste ha en kameraman, Johan följer med in. Och det här kommer bli intressant. Sen blir det en SP7, försöker vi då köra lite Spiritbox och se vem kommer igenom. Så jag placerar ut lite instrument där. PRP:n. Ska vi lägga här. Här ser ut att ha varit någonting. Det jag gör också, jag lägger en PMB stående rakt i den här ingången. Han kan kika ut flera gånger, kanske andra som besökte. Så vi tar den här. Där har vi den. Det vi kommer göra med rörelsesensorn också, när vi gått in sen så sätter vi den i den här sista ingången här. Så vi går in. Rörelsesensorn, nu är vi här inne. Vi drar igång den. Jag känner igen. Hello, welcome. Så nu är alla ingångarna säkrade förutom det sista fönstret. Hello, welcome. Kan bli klar. Sen blir det Spiritbox på det här. Så om det är någon, if somebody see with me now, come in here, talk to me through this white noise. Thank you. Hello, welcome. Bra. Då kanske någonting kliver in, så vi drar igång här. Det är en speciell känsla fast det är ljust där, det är helt sjukt. Är det någon här med mig nu? Kommer ihåg när vi gick runt där på MF så sa Tony också Nikolaus. Så jag blev så här, vänta, varför säger han? Det är namnet. Jag tänkte jag ska inte Sören, det är ett namn han fick till sig när han var här. Han heter Cornelius, han som bodde här, han som karvade ut allt det här. Så vi ser om Cornelius är här. Cornelius, om du är här, kom in till oss en gång till här. Cornelius, are you here with me now? Fast det lät som en tjej. Det lät som right now or någonting. Cornelius, when you died, did you come back here? Hello, welcome. Thank you. Who is here with me now? Jag tog varandra i nacken. Ser det? Ja. Där kommer den. Så, Jesus Christ. När vi säger tågbränna så vet ni vad jag pratar om. Det är det här när vi tar liniment. Det är så sjukt att den aktiveras. Jag fattar inte det. Det är skithäftigt. Du och jag Johan brukar ju ha det. Jajamän.
Det är konstigt att det kommer så långt efter. För det var länge sedan vi kom med det. Den där plingar så bara boom, då är det bränna i nacken. En gång till. Thank you. Hello, welcome. Is it Cornelius that who's here? Hello, welcome. Nu kan vi nästan köra kommunikationen på rörelsesensorn istället. Ja, det var bra häftigt. Det är riktigt häftigt. Why did Tony say Nicholas? Is it because Nicholas has been here? Or is it you, Cornelius, that called yourself for Nicholas or something? Den står där. Och varje gång vi ställer en fråga så har den då svarat istället där. Cornelius, can you come in here once again, please? Alltså det är... den nacken. Kom det ett sånt där. Yeah. Okej, vi provar en till. Vi får inte så mycket, vi fick en kvinna igenom. Do you like the sound of this device? På något sätt så känns det enklare att snacka engelska, så jag kommer köra mycket på engelska. Får vi svar. Hello, welcome. Så Cornelius, every time. Hello, welcome. So Cornelius is here. Is there someone else here? Någon kom igenom där. Did you carve this cross? Wow, vad äckligt det där var. Jag fick vibrationer i. Som ett, du vet när du håller i mobil på sms. Ja. Och någonting. Ja. How long did you live here? Cornelius. Do you want me to leave this cave? Is it that why you hurt in my neck? TMB börjar. TMB börjar istället. So is it you who wants me to leave this place? Do something again. Is this where you slept? Did you sleep here? Attack. You don't need to attack me. Did you get under attack? Can you make this device go up? If you get near it, it will feel you. Coolt, den börjar pulsera. Så in där. If you touch that one, it won't hurt you. Det här var det riktigt coolt. Vi får svar på rörelsegrejer. Vi har rörelsesensorn ute här, vi har PND rakt i den här ingången. Och varje gång vi har ställt frågan så har de alltså reagerat. Den här brännande grejen är ganska... Och så får vi ordet attack. Men det här var faktiskt det som en kvinna som sa det. En kvinna som säger attack. Och när jag självklart känner mig att jag står här inne så känns det som att jag vill ställa alla frågorna på engelska. Engelskan är inte den bästa, men jag vill... Okej. Hello, welcome. Så de kanske tycker engelskan är helt okej. Can you get in front of that device too? If you push it down, it will fall. Or touch the iron stick on that rock. Det börjar släppa faktiskt i nacken jämfört med vad innan. Så det jag kör sista gången efter jag kommer få igenom mans röst här inne, vore helt underbart. Come close to this sound.
And say your name. Kom nära det här bruset och säg ditt. Hello, welcome. Okej. Kom nära det här bruset, det vita bruset här och säg ditt namn. Två ord har vi fått igenom det. Det är god. Tack så mycket. Thank you. Vi kommer lämna nu så får vi se om energierna vill kanske prata med Tony, Lenny. Vi får se. Men nu har jag och Johan varit där och testat lite grann. Hur går det? Ja, hur gick det? Ja, det var skithäftigt. Alltså vi får igång PNB:n, vi får igång rörelsesensorn, vi får igång två ord ur spiritboxen, men ett av dem är attack. Så jag tänkte att du måste kolla min nacke. Är den röd? Ja, här uppe är det lite. Jo, här är den röd. Alltså det svider som fan där inne. Den börjar släppa. Varje gång jag frågar om olika saker så kommer det i nacken istället. Det är röd här är det röd. Men inte här uppe, men inte längre ner. Ja. Men alltså vi ställer... Jag kommer ihåg under EMF när du står där och du säger Nicolas. Ja, det är fel. Ja, men jag tänkte så här. Jag blev så här, vänta, det känner inte jag igen. Nej. Så jag tänkte, du kanske fick till det ordet. Ja, så menar du. Så jag ställde lite frågor kring det, om han har kallat sig för Nikolaus. Det är också ett ganska kyrkligt och kristet ord. Så, ja. Men fick du någon annan, ställde du hans riktiga namn då, Cornelius? Ja. Vart det någon förändring? Rörelsedetektorn i dörröppningen. Var det när du pratade svenska eller engelska du fick Både mest? och. Det spelar ingen roll. Men där inne på något sätt så följer jag direkt bara in i engelska. Jag vet inte vad. Ja. Det blev så naturligt att stå och prata engelska där inne. Coolt. Ja. Men jag tänker så, nu har du varit inne där. Jag tänker, Lenny, ska du få prova att gå in? Ja, jag går in. De andra som har varit här har ju haft en SLS-kamera, alltså knäckt den och använt den. Och sett någonting då som mappades upp och som sprang ut ur grottan. Så tänk om du tar knäckten nu då. Gå in tillsammans med Johan då. Och så se om du kan dokumentera någonting där inne som kan mappas upp. Ja, absolut. Grymt! Jag är inne på det här. Den låter hela tiden. Lenny ska snart gå in. Men PNB reagerade på någonting här precis. Cornelius, är du här? Cornelius, vill att du ska gå härifrån? Do you want us to leave this cave? Sjukt, det var bara en gång som jag hörde det, men ni kanske hörde det flera gånger då. Ja, det lät som att de var... Men nu är det ingenting. Ja, Lenny, är snart dags. Yes. Det här är ett sjukt. Jag startar surfplattan här. Det den gör, den börjar uppdatera. Det finns ingen, den här har aldrig varit på wifi, vi har aldrig kopplat upp dem med någonting. Den sa det 17%, nu håller den på här. Det här är också väldigt speciellt. Vi står ju vid det här stället. Vad är det här? Ja, det är jätteskumt. Lenny känner också av lite... Ja, jäklar vilken huvudvärk jag fick. Jag var inne där alldeles nyss bara. Sjuk huvudvärk fick jag. Ja, nu kommer det tillbaka det här i nacken också. Kommer det tillbaka också? Okej, men det är intressant ändå att du fick, så gick runt och skakade. Du får gå och säga det till er att du känner av någonting när du var inne där lite snabbt. Ja, lite snabbt och stod. Ja, det är sjukt. Jag fattar inte det. Okej, så vi går in. Vi kommer gå in båda två ihop där, så ska vi bara visa hur den här fungerar. Ja. Och sen ska jag placera en rörelsedäckare innan jag går ut. Och sen lämnar jag dig och Johan där då. Perfekt. Så Johan, om du ser ni mig? Du har en till. Den sitter på backen. Direkt? Där, Ja. i hörnet. Här? Han sitter i hörnet. Eller han, men den. Redan? På den här sidan? Jäklar. På den här sidan? Ja, han står där. Där. Vet du, Du sträcker ut du är handen. som en iskall tjej. Jäklar, han står och håller i det i handen där. Här håller han sig i klockan. ja. Niklas! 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 Kan jag få en spirit box? Jäklar!
Nu står han upp. Alltså den här kylan som är i den här handen Nu har han rest på sig helt. Han står och håller i det i liksom... Först satt han i hörnet. Och sen när du sträckte ut handen så reste han på sig. Också, nu drog han. Stack han Niklas kom in? Nu stack han när Niklas kom. Nu stack... Nu var du där. Fick du det Johan? Ja. Det sjuka är, kylan är... Det kom som en kyla i handen när jag stod så här. Niklas, kan inte gå ut igen? Jag kan bara fälla den med om det kommer tillbaka. Tack. Kan du komma tillbaka du som var här? Please, can you come back? Kylan kommer i handen här igen. Sen are you here? Cornelius? Jag kände som att det var... Inget där heller? Nej. Eller bara jag nu? Bara du nu. Ja, men det är så här då. Jag tar och lämnar det här nu. Så får du gå runt själv. Men jag vet ju hur den funkar. Det var ju jätteintressant. Ja, fan vad roligt. Och att det var i hörnet här. Och det är ju här kapellet är, och på den här sidan. Den satt i hörnet och sen reste den på sig. Coolt. Jättetydligt. Och som sagt, det här är ju kapeldelen. Ja. Och där du står där bakom dig, det är där han bodde så att säga. Ja, det är så. Men jag lämnar röstdäckaren här och så får du gå med knäckten inne. Ja. Jag placerar den vid utgången här precis. Hello, welcome. Det sägs att... Hello, welcome. Ja. Kom in till oss igen då. Ska vi se om vi har någonting. Nej. Det vore så jäkla häftigt att kunna få upp den här igen. Det sägs att man har kört en SLS-kamera här inne. Och sen har man sett en figur som har krypit upp för väggen och taket. Rasat ner och sen kunna följt den personen eller det ut från dörren där. Om vi vrider på oss så här. Vi ser hitåt. Ingenting. Kolla upp i taket. Nej. Så jäkla häftigt när Tony stod här. Jag tog ju tag i hans hand liksom. Vi snurrar ett helt varv runt. Har vi med oss Cornelis? Om det är någon med oss i grottan kan ni snälla ställa er framför den här kameran. Testa kommer jag ta den. Så Ja. du ställer framför mig och ska se vad vi får röra. Ja, just det. Kan du gå och ställa dig jämt till Lenny där? Om det finns någon med oss i den här grottan kan ni komma fram och ställa er vid mig. If is anyone here in this cave, can you please come to me and hold my hand? Man ska huka med den här. Finns det någon med oss i den här grottan? Vad fasen hände nu? Ja, Nu kommer det upp en gubbe jämte dig. gör det? Fast nu är inte du uppmappad. På vilken sida då? Här? Nu känner jag. Vilken hand stack du ut? Den. Ja. Nu är du uppmappad. Här uppe. Do we have anyone in this cave? Can you please sit down here with me? Var inte rädd, sätt er här. Är det någon som vill sätta sig bredvid mig? Ingenting.
Do we have anyone in this cave? Can you please stand in front of us? Orkar du hålla i den här en gång till så kan jag ställa mig där här nu. Ja. If we have anyone in this cave, can you please come and stand with me here? Stand here beside me. And I will sit down. Har vi Cornelius här? Cornelius. Sträck ut din hand en gång. Du som byggde den här grottan. Finns det här med oss idag? Jäklar vad konstigt. Nej. Så jäkla sjukt att det var från början liksom med Tony. Okay, I will ask you one more time. If it's anyone here in this cave with us, can you please stand in front of this camera? Okej, jag frågar en gång till. Om det är någon med oss i den här grottan, kan du snälla ställa dig framför den här kameran? Ingenting. Ska vi gå ut och få med va? Japp. Vi har ju testat kört nu. Ja. Och det kom ju upp någonting va Johan. Alltså bredvid mig när jag satt mig ner. Ja, alltså, jag tog Kinecten framför här. Så satte vi Lenny bara för att testa om vi fick fram det igen. Ja. Men då ser det ut som det står en gubbe ovanför. Jag får inte uppmappning på Lenny, men jag får en uppmappning som står böjd av honom, som försvinner den. Och sen hoppar det ut till Lenny, så att jag vet inte riktigt. Så det var väl egentligen det enda som vi fick förutom när du var inne från början. Så att jag tänkte att vi kan gå in igen och testa. Ska vi testa att gå in på igen då? Ja, Vill du prova ställa dig framför om jag håller i knäkten? Ja, det. Då har vi dig där. Hello, welcome. På vilken sida var det där som var på den sidan? När du stod här från början, Ja. då ställde du dig precis där. Ja. Jag körde kameran mot dig och då var det någon som satt här nere. Just det. Och sen när du sträckte, jag vet inte om du sträckte ut armarna om du stod så här från början. Då reste den på oss och ställde sig upp. Just det. Is there anyone here? Cornelius, are you here? Vi har någon här inne. Kan du ställa dig framför oss här? Ställ dig med han som står här med armarna ut. Jag sätter mig här i. Och där du satt när du fick en uppmappning ovanför. Ja. Men då hade jag ingen uppmappning på Lenny. Ser du? Vänta. Jag ska se vad som händer där. Nej, såg du? Det bara gick upp en gång. Ja. Jag tänkte det blev någonting med själva att den läste av TDR-punkten. Men det var som att det var snett upp i hörnet var det som något som hoppade upp typ. Men så hoppade ner igen. Kan du göra det nu? Nu. Du vet inte vad som händer. Nu ska vi se, nu är det en som står där på den sidan i så fall. Här. Där ja. Står upp. Vid väggen. Nej, nu försvann det. Ovanför. Nej, det är som att den håller på att mappa upp här. Cornelius, are you here? Show yourself. Om du vill att vi ska gå härifrån kan du ställa dig jämte han som står och håller på korset där nu. Stand beside him. So we can see you. Are you a priest? Om du är en präst, ställ dig jämte där i så fall då. Ingenting.
Nej. Men att det kommer, alltså, Det mot kommer den där någon- väggen. Vi provar igen. Ställ lite mer mot hörnet där. Ska vi... Vänta. PNB bakom. Hör du det? Cornelius? Och det var ingenting som kastades framför det. Vi fortsätter ju spela efter. Ja, För det är lite löv och sådär tänker man. Men nu riktas den ju rakt upp mot taket. Kom igen, stå där då. Får vi se. Testa den här. Ingenting av det som är på väggen där. Ingenting är typ kommit tillbaka heller. Det är det som är så intressant att den hoppade upp mot vägg och så ner igen. Mm. Och så ovanför och så tillbaka till dig. Vi provar att byta vägg då. Vi går åt det hållet. Is someone here with us? Can you stand in front of us? Vi tar och avbryter den här sessionen och så ska jag gå in nu då. Yes. Då går jag och Johan in. Här ska vi se, vi ska testa Ovliusen, vi ska testa LaxTon-appen och köra en EVP-session inne. För man har ju hört röster där inne. Så det vore coolt om vi kan dokumentera det. Så Johan, vi går in och jag plockar bort alla andra grejer nu. Så ingen annan utrustning finns i de ingångarna som var här innan. Och det är bara för att vi ska fokusera på att det som eventuellt finns där, fokusera på den här eller på LaxTon-appen. Vi börjar med en Ovlius-session här då. Is there someone here? Är det någon som är här med oss? Befriend. Befriend, jag har inte hört det ordet innan. Friend vet jag, vän, men befriend, alltså var en vän. Vi kommer bara med fina avsikter här. Vill du kommunicera med oss så kan du komma fram till den här saken som jag håller här i handen. If you want to communicate with us you just have to step forward and come to this device that I hold in my hand. You don't have to be afraid of us. We only want to talk with you. Hunt, jaga. Vi jagar inte dig här utan vi är bara här för att kommunicera. Om du vill så kan du komma fram till mig och prata i så fall. Och få upp ord här så jag kommer se dig. So if you want to speak with us, just come forward and I will see the words on the screen that you want to communicate to us. Jaga. Ingen mer än det. Jaga, befriend. Det är typ det vi har fått. Sorry that I said your name wrong before. Can you step forward to us? Som sagt, du behöver inte vara rädd för oss. Vi är bara här för att kommunicera. Någon som är här som vill säga sitt namn. Can you please tell us your name? Everforce. Kraft. Jag är på väg mot det här. Jag ska se om det är någonting med lite kristet. Det är ju, här var ju hans lilla kapell. Is it okay if I touch the crucifix? Unclear. Oklart. Died. 100 died. Hundratals död. Kill. Nu var det lite mer obehagligare ord här. Kill 100. Die. Så det är... Die. Så det är... Die. Så det är... What do you mean by that? Eller ute på fältet du menar att det har varit krig och att många har dött här ute? Krig och att många har dött här ute? Krig och att många har dött här ute? Någonting du vill hälsa till oss? You have a message for us. You can say whatever you want to us.
Vem är du? He. Han. Can you please tell us your name? Kan du säga vad du heter? Han. Det här provs blir en EVP-session också med LaxTon-appen. Och EVP-session, det är det att du ska ju lyssna på det också i realtid och se ifall vi får igenom någon röst. Det är bara jag och Johan som är här inne just nu. Så jag kommer spela in våra röster. I LaxTon-appen finns det idag kan använda sig av en EVP-recorder. Och så får vi se ifall vi får igenom någon röst efter mina frågor då. Så vi spelar in här då. Är det någon som är här? Is someone here? Om det är någon här, kan du säga ditt namn till oss? If someone is here, can you please tell us your name? Dog du här? Did you die here? Någonting du vill hälsa till oss? Do you have any message for us? Den svarta skuggan som man har sett där, kan du komma fram och se ditt namn högt här nu? The black shadow that many people have seen. Can you please step forward? Shit, vilket hjärta du sa där precis när jag sa det. Så här. Så här. Så här. Gör det? En jättekraftig så här rusning. Vi lyssnar igenom det här. Är det någon som är här? Is someone here? Om det är någon här, kan du säga ditt namn till oss? If someone is here, can you please tell us your name? Dog du här? Det lät som någonting däremellan. Nej. Någonting du vill hälsa till oss? Do you have any message for us? Den svarta skuggan som man har sett där, kan du komma fram och se ditt namn högt här nu? The black shadow that many people have seen. Can you please step forward? Shit, vilket hjärta du sa där precis när jag sa det. Så här. En jättekraftig så här rusning. Vi lyssnar igenom. Det är svårt, det är också en massa fågelkvitter så det är svårt att säga vad det är. Men det är lätt som att någonting där. Och sen är det ju så att det är dagtid, vi är ganska nära väg också så det är svårt att avgöra. Men ingenting direkt som jag kan höra vad den sa. Men ändå intressant. Vi gör så här, jag tror vi skickar in Niklas får gå in här eller tillsammans med dig Johanna. Finna direkt. Vem är här med mig? Who is here with me now? Tell me your name. Det där med nacken, helt borta. Det är vanlig varm skön nacke också. Det känns nästan som att vi hade allting på en gång bara och så bara lugna ner. Please tell me your name. Det känns som att jag gör så här. Det här är ett ungefär som de säger. Det här är det ni fick. Och ni får ingenting mer. Hur ni än försöker nu så kommer ni inte få något mer. Men jag kan säga så här, jag kommer gärna tillbaka hit någon annan gång. Nu vet jag hur det ser ut, jag har varit i den här miljön, sett det här historiska stället. Stått här och försökt kommunicera, fått igenom olika saker. Jag tror vi ska lämna det här nu. Jag får känslan när man kommer in hit nu, ingenting på den här. Något enstaka litet ord var det. Men sen var det så här, det bränner inte i sin nacken mer. Det känns som det bara... Det vi ska göra nu egentligen, det är bara att vi avbryter.
Vi har ju hållit på här nu och bara försökt med så mycket olika kommunikation. Det var som att här pikar det här får ni och sen bara... Jag tycker ändå det var intressant att göra det på dagtid. Ja men det var det absolut. Och det var lite intressant också för att när vi stod här med SFS-kameran och så kom du in och så bara... Samma sak där liksom. Det kom och sen försvann det. Och det är nästan som vi har haft en liten teori, vi har pratat om det tillsammans här när vi har suttit och... Är det så att vi går, har du ett moln av andra energier runt omkring dig? Har jag det? Jag menar, direkt jag kommer in så bara... Ja, det var så tydligt då som vi har pratat om det innan, liksom hela dagen. Och sen när vi ropar på dig och så kliver du in här och så bara försvinner allt. Ja, Så det känns som att du har någonting med det som är ondare än det som finns här. Jag tror det kan vara det också att man har de här energierna runt omkring er, de tar så som plats. Ja. När de kommer väl bredvid så är det som en armé kanske för den här stackars individen som är här. Okej, nu försvinner jag, nu är det väldigt många här. Känns som att det håller sig undan lite grann. Jag fick ju i Ovlius tre intressanta ord efter varandra. Där det var kill 100 died. Som ungefär flera hundra har dött och då börjar jag prata om kanske något på fälten eller ute. Men det är svårt ändå, men jag tycker ändå det var intressant att köra det på dagen. Det är helt annorlunda mot vad vi gjort innan. Ja, och vad man kan konstatera är ändå att det händer ju även paranormala saker mitt i ljusa dagen. Absolut. Ja. Solen skiner ut och det liksom fåglarna kvittrar. Ja. Men att vi ändå kan mäta det på ett sätt ändå. Att vi får uppmappning, vi får vissa ord, vi får en känsla, vi får en brännande känsla i nacken. Du får yrsel, huvudvärk. Så att, intressant. Nej, helt häftigt. Vilket ställe. Ja, det är sjukt. Ja. Alltså fast att någon har byggt det här med bara händerna. Ja, han har hackat ut här i 20 år. Ja, galet. Jag tror så här, vi lämnar den här grottan för nu. Tack för att vi fick komma hit. Tack så mycket. Så åker vi vidare.